Lämna mig inte. Arbeta längre. Tänk om jag inte kan äta själv. Inte tvätta mig. Tänk inte så. Lämna mig inte. Om det skulle bli värre. Lämna mig inte. Jag älskar dig. This is BBC World News. I'm Sarah Connolly. En spaning, en vakt och en eskortpluton om sammanlagt 85 personer. Endast obepansrade fordon. Samt 4 stycken pansarterrängbilar 203 som förstärkningsfordon. Brukar du gå hit ofta eller? Nej, det är faktiskt första gången här. Jaha. Okej, det är min andra. Ja. Jag trodde det var stammisar. Ja. Varför då? Du verkar ju så hemma på maskinerna. Alltså. Jag är samma människa oavsett vad. Alltså, om jag någon gång skulle sluta prata eller vad som helst så... Jag är fortfarande Josef. Ska du med ut imorgon? Nej, jag vet inte. Nu är det klart att du ska. Nej, jag får se. Jag trodde du skulle sluta röka. Jag trodde du skulle sluta klaga.